så spelar det in. Och sen så pratar vi en stund här. Ja. Ett vanligt samtal om detta som vi har varit inne på. Det är jätteintressant. Mm. Och sen så redigerar jag det. Och så skickar jag det till er. Ja. Och så får ni lyssna igenom och godkänna. Ja. Och jag publicerar ingenting som inte ni vill ska publiceras. Ja, men vi vill det. Vi tar det. Vi står för vad vi säger. Och det behöver vi inte skicka. Välkommen till podcasten Magiskt tänkande. Jag heter Patrik Stigson. På Göteborgs kulturkalas träffade jag två romska spådamer ur två olika generationer. Båda heter Singoalla. Den yngre av dem är född 1985 och hennes mormor 1932. Singoalla den äldre har under sina 87 levnadsår samlat på sig en ansenlig mängd klokskap och människokännedom. I Sverige förr i tiden hade man kallat henne en klok gumma. Själv har hon ingenting emot att bli kallad häxa. Med tanke på den värme och empati hon utstrålar är hon dock en mycket snäll sådan. Det var lång kö till husvagnen där de spådde folk. Många var intresserade av att få sin framtid läst i kort eller handflata. Några dagar senare träffade jag de båda Singoallorna för ett samtal om zigenarmagi, romernas historia, jungfru Maria, hindugudinnan Kali och hur man bäst häver häxförbannelser. Det är det samtalet du nu har framför dig. Podcastens Facebookgrupp heter Magiskt tänkande och du är välkommen att ansluta dig till den. Hemsidan där tidigare avsnitt finns tillgängliga hittar du på www.magisktankande.se. Romernas ursprung är ju Indien. Vi lämnade Indien för ungefär 1500 år sedan. Den klanen som jag och min mormor tillhör, vi kallas Gelderash i romers bemärkelse då i vårt språk. Och ursprunget till det namnet är ju att det var i våran grupp som tillbad Kali, gudinnan Kali. Och Kali är väldigt missförstådd utav hela västvärlden och hon förknippas med mycket ondska och hon är en förstörare. Men det hon förstör är egot. Det hon drar ner och sköljer bort är alla de yttre aspekterna av sig själv och det man har på andra. Och ur henne så växer också det riktiga jaget fram. Hon förknippas ofta med Shiva som var Durgas man och Durga är en mindre version utav Kali och Parvati är den lugnaste formen utav Kali. Så Parvati blir Durga som blir Kali. Kali förknippas med ormar, kobra, tillsammans med Shiva. Och det kan man se även i våran familjetradition. Från, det minns du också mami, att de hade alltid guldsmycken som var formade som ormar. Och ormen är ju någonting positivt då för oss som skyddar. Men du kan ju tänka dig då med kristendomen och synen på ormen och att det var förknippat med djävulen. Så blev ju också romerna på något sätt förknippade med djävulen. På grund av Bibeln. Och att det också finns någon slags hat då emot romer på grund av detta. Det är också så att romerna tog ju hit till Europa spåkonsten. Allt ifrån att läsa i händer till att läsa i kort. Och den här medfödda gåvan som vi pratar om, den har vi fått utveckla då i våra familjer, vilket andra kanske inte har fått på samma sätt.
jag har lärt mig mycket av att liksom vara i, bland kvinnorna i min släkt som håller på med detta. Det tragiska idag är att med bofastheten eller med liksom integreringen av romer så har också kyrkan kommit mer och mer in i romernas liv. Och de flesta romer i Sverige är pingstvänner. Och därför har de också lämnat spå. De har lämnat alla de gamla traditionerna som man skulle kalla magi. Finns det ett förbud inom pingstkyrkan då? Det finns ett förbud inom kristendomen generellt. Men Jesus var ju magiker. Absolut, det var han. Men det är också så att de som kallar sig kristna idag säger att man får inte spå om man är kristen. Mm. Man får inte hålla på med häxkonst, för det är kätteri. Det är väldigt förbjudet och väldigt tabu. Så att det är många barn och barnbarn till mäktiga häxor i Sverige idag som förnekar det totalt. Och som inte låter sina barn utveckla det de kanske har med sig. Så den här traditionen försvinner ju. Det är ju väldigt få. Det är inte många som spår. Finns det kanske 4-5 stycken? Jag vet inte. Ja, om det är så många. Det som finns kvar är ju att de lägger förbannelser. Och det är ju egentligen bara de bland de svenska romerna idag som finns här. Ja. Utav de fem minoritetsgrupper som finns inom den romska då. Fem stycken finns. Ja, som ingår i gruppen romer i Sverige. Okay. Som minoritetsstatus. Det är de svenska romerna, resande romer, finska romer, utomnordiska romer och nyanlända romer. Mm. Nyanlända, då pratar vi inte om tiggare, utan då pratar vi om någon som kom på 80- och 90-talet med Balkankrig och från Jugoslavien. Och så de utomnordiska är östeuropeiska romer som kom efter kriget. De finska romerna har varit här i närmare 500 år. Den resande gruppen har varit här i 500 år. Och de svenska romerna som kom på mitten av 1800-talet. Eller de har ju varit här innan, men när de väl stannade kvar, det var liksom under mitten, slutet av 1800-talet. Men det här spådom, det är medfött. Det är medfött att spå. Det är ingen som har lärt det. Det kan inte gå att lära spådom. Det måste vara medfött. Det är det bästa. Det är medfött. Men skillnaden också i våran kultur har ju varit att när barn har den här gåvan så framhäver man den och hjälper dem att utveckla den. Och jag vet inte, men jag har hört att vissa barn som har den här gåvan som inte är romer, de blir ju nedtystade, nedkyschade och det där är bara trams. Medan vi liksom låter barnen utveckla det och hjälper dem i det. Hur gammal var du när du upptäckte att du kunde spå? Jag var väl 12-13 år när jag började spå. Mm. Då var ni ute och reste då? Ja, då var vi jagade. Då var ni jagade? Ja. Vi fick inte bo. Vi kanske fick bo några dagar, kanske veckor. Ibland någon vinter kunde vi bo i en skog. Mest i skogen fick vi bo. Vi fick inte synas. Vi var ju rädda också för att de jagade oss. Vem var det som jagade er då? Folket, länsfiskalen, polis, landsfiskalen, fjäringsman. Det fanns fjäringsman och polis och landsfiskalen och fjäringsman. Mm. De jagade er, men ni hade väl inte gjort något brott? Nej, det var bara att vi inte fick bo. Vi fick inte bo där. Vi fick inte vara bofasta. Vi skulle flytta. Det var ett sätt för regeringen att göra det så obekvämt som möjligt för romer så att de skulle lämna landet. Men vi kunde inte lämna landet. Vi fick inte lov. Gränserna var ju stängda. Min pappa var född i Danmark. Min mamma i Tyskland. Så de regde Tyskland, Frankrike, Sverige, Norge, Danmark. Alltså de var ju kringresade med häst och vagn
beroende på väderlag så befann man sig i Sverige när det var liksom lite mildare klimat. För det var ju väldigt svårt att växa upp så som min mormor gjorde senare när de var kvar i Sverige. Att leva i tält när det var minus 15 grader och det blev frostskador. På många händer. Barn dog på vintern här i Sverige. Mm-hmm. Många barn gick bort. Vi fick ju inte åka utomlands när det var krig. Det fick ni ju inte göra. Alltså man fick ju inte komma in i Sverige förrän i mitten av 50-talet om man var rom eller zigenare. Och då var vi tvungna både vinter och sommar att bo här i tält. När det regnade så regnade det in. Så vi hade, våra kläder var våta, våra sängkläder också. Vi hade inte så vi kunde hänga kläder. Vi hade inte bord, vi hade inte stolar. Och så var det ju också att efter kriget, när de vita bussarna tog hit judiska personer, då gällde ju fortfarande lagen om att zigenare inte fick komma in i landet. Så därför tog man inte med några zigenare. Det var ju invandringsförbud fram till 50-talet, så när Tyskland och kriget föll och de vita bussarna hämtade den judiska befolkningen därifrån till Sverige, då tog inte Sverige med sig zigenarna. De tog med sig två flickor. Det var två flickor som var romer, zigenskor. Men det visste de inte. De utgav sig för att vara judinnor. Så på det sättet så var det bara två personer som kom till Sverige med zigensk påbrå. Med vita bussarna. Och de fick inte ens vara här egentligen. Så illa var det. Ja, så var det. Men det här med att vi håller på med häxerier och spåkonst och det magiska, det har ju... Det var ju också därför min mamma spådde för att överleva också. Hon hade den här gåvan. Kan man kalla det för en gåva? Hon hade gåvan väldigt stark. Och hon kunde göra både svart magi och vit magi. Hon kunde göra saker om barnen var sjuka, till exempel. Så jag hade ju en dotter som gick i sömnen. Och då gjorde min mamma en sån liten kudde. Och så sydde hon på Maria och lite guld och lite andra saker. Och stoppade i sån här som de har i kyrkan som luktar. Rökelse. Ja, de röker sig in i påsen. Mm. Men det ska ju inte jag säga det egentligen. Mm-hmm. För då kanske de gör, men det får de gärna göra. Och då hängde hon den där hon sov. Och då försvann det. Om jag ska också gå till våra döda och be. Om de ska hjälpa oss. Men de kan också hjälpa oss och göra illa någon. Men det gör vi inte, vi gör inte illa någon. Men du ber till dina döda anhöriga? Ja, att hjälpa. Mm. Kan du prata med dem eller får du svar av dem också? Jag får inte svar. Men jag har tankarna till dem så de förstår vad jag säger. De ger tecken. Ja. Och det är inte så att de kommer och pratar med oss. Men man kan känna av det. Men man kan känna deras närvaro. Och de kan... Så liksom som du känner någon som är... nära dig ibland. Ja, absolut. Ja, och det var det jag sa till dig. Mm. Och det kan jag säga nu på det här radio också. Mm. Mm. Och då kan det vara en död anhörig som man känner närvaro av. Du har hjälpt många under årens lopp. Absolut, jag har hjälpt många. Som tackar mig. Kommer med presenter. Hur går det till när du spår en person? Jag lägger kottarna. Hur mycket finns det? Jag behöver inte kottarna, men jag kan spå utan kott också. Du kan spå utan kott? Ja. Jag ser på människan och ögonen. Och du kan se både det förflutna och du kan se fram. Både det som har varit och det som ska bli. Mm. Kan jag se. Ja. Och hur det är... Det är ju så att det går inte att läsa sig till att lära sig att spå. Mm. Men det är många som gör det. Mm. Svenska damer. Ja, det vet jag. Det finns ju kurser där man utbildar folk. Ja, och de ska lära sig och de går efter
De läser linjerna. Mm. Men den långa linjen, och då ska visa hur länge man lever. Och det är inte sant. Det har inte med någon linje att göra. Vad är skillnaden på om du tittar i en hand och om du använder kort? Det är inte någon större skillnad, men lite mera skillnad. Kanske några ord i handen. För det är inte så mycket kort eller hand. Du har mera kontakt med människan. På jag har utan kort och utan hand. Mm. Så det behövs inte, men några kort kan ju hjälpa till. Det jag gör när jag spår, så om man, som du till exempel, om du har haft en specifik fråga, om du vill gå in djupare på ett ämne som du undrar över, då kan man lägga upp korten och att korten vägleder och förtäller då hur man ska gå vidare och vad som kommer att hända. Medan i handen så ser man ju ganska klart liksom det som har varit och det som är och det som kommer. Men det här är ju inga tarotkort som du använder. Det här är väldigt vackra. De här heter... De är väldigt vackra. Vad heter de, Martin? Karriärkort. Vi spår ju tarot också. Men de här karriärkorten är väldigt specifika just för våran familj. Mm-hmm. De har sitt ursprung i Tyskland. De är köpta i Tyskland för 50 år sedan. Mm. Jag har plastat in dem, men de var så slitna. Och de är inplastade. Jag har flera olika uppsättningar av den här typen av språkkort. Sen använder vi även tarot. Så att, men de här är väldigt, väldigt speciella för just i våran släkt. Men du måste också någon gång, när du var yngre, du har upptäckt att du hade den här förmågan. När upptäckte du den? För mig började det med drömmar. Jag fick varningar väldigt tidigt. Och jag vet ju när jag vaknar och har haft en dröm som betyder någonting. För då kan jag må riktigt dåligt i flera dagar. Så mitt jobb som väldigt ung var ju att börja lära mig att tyda dem på rätt sätt. Där har jag haft min mormor som stöd väldigt mycket. Och idag så kan jag ju tyda dem väldigt bra själv. Men det var ju så det började för mig. Sen så har jag började... Och då, du pratade med din mormor om drömmarna och vad de betydde då? Ja, i familjen. Mm. Man kan tyda drömmar. Mm. På vårat sätt. Ja, hur tyder ni drömmar? Vi har vissa olika symboler som man ser som betyder olika saker. Vilket jag inte får berätta egentligen för det. Nej. Så därför säger jag det bara lite liksom övergripande. Det beror på vad jag ser. Om jag ser en fågel så betyder det en viss sak. Om jag ser en hund betyder det en annan sak. Och i kombination så kanske det betyder något helt annat. Och skillnaden på att ha en vanlig dröm som är lite spretig eller så här, och ha en dröm som betyder någonting, är hur man mår sen under drömmen och på morgonen när man vaknar. Man känner det direkt, alltså att nu. Sen så har jag tidigt i mina tonår sett väldigt mycket döda människor. Och så finns ju det här telepati som de säger. Det har ofta vi. Att vi känner på oss saker. Att det är någon som hör av sig. Och mellan någon som lever också. Ja. Jag hade ju en väldigt sån telepatisk förmåga med min kusin som inte längre finns i livet. Jag kunde ju bokstavligt talat känna hur jag hade ont i min arm. Och han kanske befann sig i Norge. Och vi var kanske i min sons ålder, 6-7 år. Och då var det så, då hade han kanske ramlat och slagit sig. Och då kände jag av hans smärta. Jag har också sånt. Vi kan ju sitta i samma rum, jag och min mormor, och ha en konversation utan att prata med varandra. Om det är mycket människor. Så att jag vet exakt vad hon tänker och hon vet vad jag tänker. Och det har vi... Och det är faktiskt väldigt mycket kvinnorna. Kan romska män också vara spåkunniga? Ja, det finns. Det är vanligare bland kvinnor, eller?
Vad säger du? Det är vanligare bland kvinnor, eller hur man med om? Ja, men män vill inte det. Också om de kan, så skulle de inte visa att de skäms för oss på. Och det hör inte till män. Det är en sorts kvinnosyssla. Ja, en kvinnogrej. Ja, en kvinnogrej. Absolut. Så de vill inte det, fast de säkert någon som kan det. Din son har ju också i vissa små perioder tillfällen också skott. Ja, en gång. Ja, men det är inte, det tillhör inte det vanliga. Det tillhör inte. Nej. Det är skam. Sen har vi ju våra små ritualer, förutom att man lägger kort och så som vi har på. Till exempel om du ser där ute så har min hund ett rött band i halsbandet. Mm. Och det bär hon för min sons skull just nu. Mm. För att min son vill inte ha det röda bandet på sig. Och det finns folk som har satt förbannelser på honom i Sverige. Mm. Vi har också sådana saker under öga. De har ju inte det här ögat som de har i Turkiet till exempel. Men vi har ritualer som skyddar emot förbannelser. Så att de inte tar. Den här hunden till exempel, det är min sons hund. Därför bär hon nu det röda bandet i beskydd för honom. Så att de förbannelser som är satta för honom tar inte. Sen har jag gjort mina egna... Då drabbar det hunden då istället? Nej. Den sitter kvar där och när den har gjort sin fulla kraft så kommer det bandet att falla av sig självt bort. Jag har nyligen gjort besvärjelser för att skydda min son emot de onda krafterna som har satts på honom. Hur vet du att det har satt sådana krafter? Detta har folk skickat till mig, till exempel. För när romer blir arga på varandra och har sina fighter emellan, så gör de häxerier på varandra. Och det har jag fått till mig på video. Men nu är inte jag rädd för det, för jag vet hur stark jag och min familj är. Så det är inga problem, för vi har liksom stoppat dem och vänt spegeln tillbaka till dem. Så allt det de säger kommer falla på dem själva. För det finns ju onda personer överallt. Och det är nog viktigt att man vet vart man står. För lite ont och lite gott, det har vi alla i oss. Så det är viktigt att ha den balansen så att inte... Det blir för mycket eller för lite av vare sig det ena eller det andra. Singora, du berättade för mig att det är inga problem att bli kallad häxa. Nej, det är inga fara. Jag är inte emot det. De kan gärna kalla mig häxa. De får ju inte säga det andra ordet, men häxa får de lov. Men när du har pratat med människor under årens lopp och spott dem och hjälpt dem på olika sätt, har du också fått veta sen att det här som du har sagt, det har du slagit in? Och det kom massa nu på det här kalaset. Ja. Och det var så bra, jag hade spott dem för länge sedan. Mm. Och de har allting, det slog in. De kom tillbaka till dig? De kom tillbaka och berättade och kramade mig. Mm, härligt. Och jag hade många kunder som hade varit hos mig. Mm. För många år sedan har spått sig. Mm. Och de tackade och kramade mig. Mm-hmm. Var nöjda. Ja, fantastiskt. Jag har spått advokater, jag har spått psykologer, jag har spått skådespelare, jag har spått trollkaren Labero. Du spådde Labero? Ja. Hur skulle det gå för honom? Och så är det, vad heter... Det får man inte säga. Vad heter den han killen som... Regissör. Han är regissör i tidningen. Va? Journalisten i GT. Som jag har spått. Fredrik Belfrost. Okay. Mm. Han var ung när han började nyligen på att skriva. Han var ny journalist. Han var inte så gammal. Mm. Och jag spådde honom och det slog in. Ja, han blev... Jätteduktig journalist. Mm.
Jag har spått på Chalmers ungefär för 50 år sedan. Spådde jag massa studenter. De hade någon studentkalas eller vad det var. Så jag blev dit kallad. Är det lika stort intresse för din spådomskonst? Ja, som för... kan man säga. Jag tror det börjar komma med tillbaka. Men jag annonserar inte. Och då för att... Nu bor jag ju ensam. Och då vill jag inte gärna annonsera. Din mamma annonserade? Ja. Hon gjorde det. Det var hon som började med annonser. Spårannonser. Var det här i Göteborg? Ja, på Eketrigatan. Så då såg du att hon tog emot? Ja, massa folk som kom. Och satt du med och kunde se? Nej, men jag, det fick man inte göra. Nej. Så, men jag vet att hon hade massa kunder. Mm. Men sen gick hon ju bort. Och då kom tidningarna till mig. Mm. Så var jag utsatt i tidningarna. Så hade jag kö här på gamla Björnandevägen. Du hade kö här? Ja. Det är folk som kom och flickor som kom och spådde sig. Mm. Det kom människor från Norge också och spådde sig. Så jag hade mycket. Jag orkade inte laga mat. Jag hade inte tid. Så mycket hade jag att göra då. Så det var väldigt trevligt att träffa människor och spå. Och de var väldigt nöjda. Jag tar du emot kunder och så här också? Jag tar också emot kunder. Mm. Absolut. Vad använder du för? Använder du tarot? Eller? Jag använder både tarot och jag använder också karriärkort. Ja. Spår i händer, ögon. Och jag gör också ritualer för de som behöver det. Skyddande ritualer och så. Ta bort onda tankar och förbannelser, om man skulle vilja kalla det för det. Mm. För ibland så är det väldigt lätt för vem som helst att lägga en förbannelse, bara om man tänker på ett väldigt dåligt sätt. Mm. Det är många också som har väldigt stark ångest. Mm. Som inte bor bra med sig själva. Mm. Som också beror på mycket negativa tankar från andra människor. Så skyddande ritualer och renande ritualer. Så att tankar och sättet som man tänker på, det har väldigt stor betydelse. Ja, för allihop. Mm. För alla människor. Så egentligen behöver man vara ganska noga med vem man omringar sig. Ja, man får tänka ljusa tankar. Så att det har en stor betydelse, faktiskt. Mm. Så man ska vara försiktig vad man säger. Mm. Och kanske även vad man tänker då. Absolut. Mm. Om andra människor. Mm. Så att hat är väldigt farligt. Mm. Både för en själv och för andra. Så att man ska vara försiktig. Ljusa tankar och att inte tänka ont om andra, det liknar ju mycket en kristen tankegång. Mm. Men vi... kallar ni er det? Är ni troende kristna eller? Men nu är det så med kristendom. Min pappa var katolik och min mamma. Alla zigenare på den tiden var katoliker, trodde på Maria. Min pappa, när han vaknade och tvättade sig, då bar han till Maria med vatten, sådär. Ja, men vi blev ju protestanter. Vi tror på Gud. Men jag är inte religiös, men när jag ber så ber jag till Gud. Men jag högaktar Maria. Vi har ju hennes bild. Du har hennes bild där, va? Ja, och den vill man, får man inte gå förbi så. Nej. Den har jag lagt där uppe för att den... Och det här är väldigt intressant. För att när vi då lämnade Indien och vi var väldigt fukali och det heliga kvinnliga som har följt oss i tusentals år och gudinnan, så blev det alltså, och det har ju också lite med hinduismen att göra, att man förkastar ju inga religioner, utan alla har ju rätt på sitt sätt och alla vägar går ju till samma mål. Så för romerna har det alltid varit väldigt lätt att konvertera för att överleva. Utan att känna att man har på något sätt svikit sin gud. Och om man tänker då som min gammelmorfar som bad till Maria varje morgon. I hans värld så bad han ju fortfarande till gudinnan. Så Maria blev ju en förlängning av gudinnan för alla. Och då är det Kali när du säger gudinnan.
Och det behöver, alltså, den kvinnliga kraften. Den kvinnliga kraften. För Gud kan visa sig på alla möjliga sätt. Mm. För att Gud då är ju, som vi kallar, om vi säger Gud, är ju så kraftfull och så stor. Så att vi har inget koncept för detta. Därför har ju hinduismen alla olika sorts ansikten. Och det är egentligen samma Gud. Så när man pratar om att hinduismen då har hundratals gudar, så är det sant men också falskt. För att det finns bara en. Och det heliga kvinnliga och det heliga manliga är ju egentligen ett. Men att man då kan vända sig till olika aspekter av det heliga, för att man egentligen är för liten för att kunna greppa konceptet. För du menar alltså att det finns kvar tankar och vissa kanske traditioner ända från hinduismens... Och det är så att romerna själva idag tror att de är kristna, om man säger så, i Sverige. De är pingstvänner. Mm. Och de pratar om korset till exempel, va? Trosul heter det på romanes. Vilket är ett namn från sanskrit för det treuddiga spjutet som Shiva håller i sin hand. Det är den som heter Trosul. Och när romerna kom till Europa och såg korset, så kallade de korset för Trosul. För det är ju också ett treuddigt spjut. Så än idag så säger man ju Trosul. Än idag säger man devla till Gud. Vilket man fortfarande gör i Indien också. Mm. Devi. Precis. Mm. Så det är ju liksom fortfarande samma kärna. Jag förstår. Men då pratade du också om att det var eran speciella grupp som förvaltar vissa traditioner. Så finns det andra också? Vi kan bara prata för våran familj och oss själva. Gelderash, men då pratar vi om svensk-romska gelderara. Och inte alla gelderara i Sverige håller på med det här, långt ifrån. Mm. För som sagt så är det väldigt många som har lämnat det sedan länge tillbaka. För att de vill inte förknippas med detta, för att de har blivit kristna. Nu är de inte tro, de ber inte till Maria mera nu. Nej. Det var för alla zigenare tror på Gud. Finns inte någon zigenare som inte tror på Gud. Alla tror på honom. Mm. Och när vi pratar om honom och Gud, så pratar vi om någonting som är större än oss själva, som man inte kan greppa. Eftersom det har blivit så nu, men man har så mycket kunskap och vet så mycket, så är det svårt att säga Gud, för att då tror folk att man menar just den guden. Men då pratar vi om det som finns över. Ja, jag förstår precis vad du menar när du beskriver Gud på det sättet. Det är ju så jag tänker också. Ja. Och just att Gud kan manifestera sig på väldigt många olika sätt. Ibland kan man ju bli arg på Gud. Mm. För han har inte gjort det vi ville. Men det går ju över. Mm, visst. Då har du i alla fall ett samtal med Gud om du blir här. Om vi pratar om någon människa som har dött. Och så vi säger, han kanske var lite dum ibland. Då säger vi alltid, förlåt Gud att jag säger detta. Men så var han. Mm, ja, precis. Så, då är man ärlig. Så där är vi. Och vi kan ju gå och be i en kyrka, men vi kan även gå och be någon helt annanstans. Men nu när vi pratar om Gud och Maria och Jesus och sådär, så åker vi ibland till Lourdes. I Frankrike. Det är Frankrike. Mm. Och där finns den heliga grottan. Och källan. Som man kan kyssa och grottan, och där kommer folk dit och lämnar sina kryckor och går hem. Har du varit där? Ja, flera gånger. Många gånger. Vi där, har ju helt vatten. Vi har därifrån vatten. Hela tiden. Hela vatten. I alla våra hem så har vi alla vatten ifrån Norge. Ja, det. Så, och ibland om någon som är lite dålig, så sätter vi lite vatten på, så blir så det finns en enorm styrka i det vattnet som väldigt, man kan använda. Man kan dricka det, jag har haft det flera år och det är lika kallt. Så det använder vi väldigt ofta. I Frankrike kan man inte dricka vatten. Och där i Lund. Men de har speciella kranen där vid grottan. Som man kan ta vatten med sig hem.
Du har du varit där också, förstår du? Nej, men jag har tänkt mycket på att jag vill åka dit. Ja, det är något underbart när man är där. Ja, det känns väldigt skönt. Och sen så finns det ju också det här med den svarta Madonna som återkommer runt hela Europa. Som har, enligt många, sitt ursprung i Cali. Men egentligen ska vi ju inte prata om Gud, vi ska ju prata spådomar. Ja, men det hör ju ihop lite grann också. Det hänger ihop. Alltså. Ja, det finns ju också ett ställe som heter Saint-Marie-de-la-Mer i södra Frankrike. Där man högaktar den svarta Madonnan, Sansara, i Cali, den svarta. För Cali betyder ju svart på romanes. Det har också varit ett flertal gånger. Så det finns ju mycket heliga platser som kanske inte nödvändigtvis alltid har med kristendomen att göra. Men som man använder sig av. Ja, men jag tycker det är jättebra att man kan spå. Och att de spår sig. För de blir andra människor när de går härifrån. Det blir förbudelse kan man säga. Alltså de vänder sig till det fina och goda. Men du är som en psykolog också kan man säga då. Det kan man säga. Det är som psykolog, för det är mycket psykologi i detta spådomen. Man kan ju se på människan. Det är så du gör, du ser på människan. Jag ser på dig som jag inte såg i kutterna. Mm. Men du är lite för öppen ibland. Oj då. Du talar för mycket om dina hemligheter. Oj då. Du ska hålla med för dig själv. Okej, ja, jättebra att du säger det. Ja. Det kanske jag inte tänker på alltid. Ja. Men du vill gärna säga det du har på ditt hjärta. Det är sant. Men det ska du inte göra. Du ska hålla dina hemligheter för dig själva. Ja, bra att du säger det. Så blir det jättebra. Det misstolkas. Jag förstår. Ja. Och sen det här med förbannelser och så. Mm. Vi tror även att djur kan sätta förbannelser på oss. Intressant, mamma jag. Jo, jo. Ja. Och också många gånger så... Jag kan tänka så. Om det kommer en hund när jag äter mat och inte jag ger mat till hunden från min tallrik eller från munnen, då kan den svära på mig. Då är det ju så, tänker jag. Mm. I mina tankar. Så de ska säga flickorna, ge inte hunden mat och lära hunden att äta vid bordet. Mm. Det ska de inte göra. Ja, men jag kan inte. Jag har den känslan att hunden svär på mig om inte jag ger den. Ja, det finns mycket konstigheter som man inte kommer på. Det är samma sak om det kommer en vilket djur som helst egentligen, en katt eller en fågel eller en igelkott eller i den, om man tänker på en avliden person eller om man har tänkt och det händer någonting annorlunda, det kommer ett djur och liksom bara ibland ska en fågel kan man får en konstig att fågeln kanske ser det i ögonen eller vill säga någonting. Då vet vi liksom, okay, att det är en människa som du är här. Som har gått bort. Så de kan ju komma tillbaka, våra döda, och ge oss tecken på de sätten. Så när vi pratade innan om att de kanske inte kommer att prata med oss som i sina kroppar som de hade när de levde här, så kan de komma tillbaka i andra skepnader. Jag personligen tror på reinkarnation. Och därför så ser jag det personligen som att Gud finns i dig och i mig och att vi alla är Gud. Och personligen så finns det ju, är Gud både ond och god. Så att den som straffar, det är samma kraft. Men det beror på hur den kraften manifesterar sig. Det är därför också man kan använda svart magi. Nej, precis. Det är ju en del som säger, jämför det här med en hammare. Du kan slå ihjäl en människa med en hammare. Men du kan också bygga ett hus med dem. Precis. Kammaren är densamma. Det är väldigt fint uttryckt. Mm. Hur ser du på det här med reinkarnation och så här? Och har du funderat på det? Har du levt tidigare liv och sådana saker? Jag tror inte på det. Jag tror inte att man upplever efter döden. Så tror jag. Nu är det ju olika på människor. Man får ju tro vad man vill. Men jag tror inte på det. Mm. Men det är många som tror att vi ska uppstå efter döden.
Med domedagen så att säga. Ja, det är ju en kristna tanke. Mm. Det är ju en hinduistisk tanke, den du redogör för det här. Jag tror inte på det. Nej. Har du också förnimmelser av vad du har varit i tidigare liv? Kan du ha det kan jag komma på ibland. Mm. Här har jag varit. Det kan du känna? Ja, det kan jag känna. Men ändå så tror jag inte på att vi ska upplevas och uppstå. Mm. Alla våra kläder blir förstörda. Och när jag åker flyg så tänker jag, just det, när ska vi bo här i himlen? Då tänker jag, det går ju inte. Min mamma födde i tält. Och då dog det första barnet. Och då säger barn den dag, jag vet inte om det var barnmorska. Men det var en som hjälpte mamma. Då sprang mina syskon runt där i Skåne, i Torekov. Och till gårdarna frågade om de kan hjälpa min mamma. Och då kom det en dam och hjälpte. Men den första barnen dog för att min syster sa att barnmorskan kan man säga hade lagt barnet fel på något sätt för nära tältduken. Så har jag uppfattat min syster. Och då sa hon, det är ett barn till. Då måste ni åka till BB. Och det var 2 mil dit. Och det var ju flera som bodde på samma plats. Min mammas bror bodde där också. Och andra zigenare. Så de tog häst och vagn och körde mamma till Ängelholms sjukhus, BB där. Men då ville de inte gärna ta emot zigenare. Men då var det en barnmorska eller sköterska som sa, jag ska hjälpa. Så då tog hon emot mamma. Så föddes jag 10 timmar efter den som hade dött där, så har min mamma berättat. Det var din tvillingssyster då? Ja, som dog. Var snäll. Det fanns ju många snälla människor. Mm. Man kan inte säga alla människor var emot oss. Där fanns mycket bönder i Skåne. Det var därför vi bodde där. För vi kunde inte köpa mat. Vi fick ju lilla matkuponger. Och kuponger på kläder och mat och allt. Under kriget. Fanns. Men det fick min mamma hos bönderna. Köpte, ibland fick hon. Och de hade både socker och grädde, mjölk, grönsaker, höns, fläsk hade de också. Så det var väldigt mycket saker de hade. De kunde laga ost också. De gjorde, lagade saker själva. Bönderna hade ju allt vad man ville ha. Ja, de är rika bönderna i Skåne. Ja, men nu är det ju inte så mycket bönder tror jag. Nej. Var det någon snäll som kom sen då när ni väl hade kommit till tältet tillbaka? Ja, det var en massa folk som kom. Mm. De kom med mat och kläder och tyckte det var så synd om min mamma för det ena barnet dog. Och då var de ledsna. Och så kom det plötsligt en pastor med och beklagade sig igen. Och han sa så att jag ställer gärna upp och döper denna lilla flickan. Men då ska hon heta Singoalla efter boken Viktor Rydberg. Men det förstod inte min pappa och mamma att vad boken var någonting. För de kunde ju inte läsa och skriva. Men de var ju glada att han döpte mig. Och då fick han bestämma namnet. Och då var det efter Viktor Rydbergs bok som hette Singoalla. Och det var en zigenarflicka. Ja. Och den prästen trotsade ett förbud från 1600-talet. Så att han var väldigt modig. Och det förbudet var att inga zigenare skulle vigas, döpas eller begravas i kyrkans namn eller i vigmark. Så att han var väldigt snäll. Och det vi har fått till oss är att han tog ju inte in henne i kyrkan och döpte henne eftersom det var fortfarande, han var ju lite rädd säkert.
Så han döpte ju henne utanför. Mm. Och då var det var 1932. Alltså jag är 87 år. Jag är gammal. Ja, men du är väldigt pigg. Ja, jag är det. Det tycker jag. Jag är lejon. Du är lejon, ja. Ja. Så du tänker astrologi också? Ja, absolut. Mm. Tänker det också. Okej. Och de är alltid glada. Ja. Du kan också vara lejon. Nära, det beror på hur man ser det. Jag är kräfta i alla fall. Mm. Det är inte så långt ifrån. Nej då. Har du kollat upp din ascendent? Ja, den är faktiskt kräfta den också. Så oj då. Dubbelkräfta. Wow. Mm. Intressant. Ja, juni. Det är intressant. Om man vet någonting om astrologi så är det intressant. Är det juni eller juli? Nej, juli är det. Juli. Du är också lite optimistisk. Mm. Men ibland kan du falla. Ja, det är sant. Det var alltså prästen som ville att du skulle heta sin vän efter Viktor Rydbergs bok. Det var han som bestämde, inte mina föräldrar. Nej. Och han fick det för min pappa och mamma. Mm. Om man tänker lite på historien kring namnet Singoalla då. Mm. Det är ju ganska intressant. Mm. Som Singoalla kommer ju ifrån uttrycket Singarella. Sigenerska på italienska. Så att Singoalla betyder ju sigenerska. Och det var ju Viktor Rydbergs egna tolkning för att skapa ett namn inför boken som var väldigt zigensk. Liksom. Och var ju zigenska när hon hette zigenska. Men det var lite svårt att hitta zigenska, va? Så att då hittade han ju liksom Singarella, Zingara, Singoalla. Ja, precis. Det är ju väldigt fint. Vad tragisk film. Hur kommer det sig att du har fått det här namnet också? Jag har fått det efter min mormor. Men din mamma heter inte nej. Singoalla? Nej. Jag har ju fått, jag har många namn. Jag heter Robrinka Sima Maria Singoalla Milon Gonzalez. Och jag kallar sig för Salamanca. Salamanca. Hon har massa namn. Ja, Maria heter hon också. Mm. Efter min mamma. Min mamma är här och pappa. Mm. Så jag heter efter min gammal mormor, en väldigt mäktig häxa. Och så heter Maria. Singoalla som också är en väldigt mäktig häxa. Så att jag har fått... Är du den mäktigaste häxan i Göteborg nu? Absolut. Ja, den gamlaste. Den gamlaste. Hur många häxor finns det i Göteborg då? Det finns ett par stycken. Finns inte många. Zigenarhäxor? Ja, det är inte så men många. Men de går inte klädd som jag gör. Jag vet inte hur många... Jag har inte pratat med dem om det. Om de är goda eller onda. Jag kan säga så här att vi vet ju vissa häxor som man ska försöka hålla sig undan ifrån. För att de är väldigt mäktiga med sina mörka krafter. Uttal! Och att sätta en besvärjelse på någon, det räcker att använda ord. Du behöver inte göra stora ritualer. För att ordets makt hos en väldigt stark häxa... det räcker med väldigt få ord och så är det liksom bara okej. Okay. Då har man det. Mm. Liksom. Så vi har ju några stycken sådana. Både i Göteborg och i Sverige som man vet har en dålig mun kan man säga. Man ska översätta det direkt från romanes. Det fanns mer färre var det många. Mm. Uh-huh. Min mormor till exempel har aldrig egentligen hållit på med... besvärjelser eller förbannelser i ond mening. Nej, absolut inte. Hon har bara och enbart sysslat med vit magi. Då är jag snäll häxa. Det är bra. Det märker man ju väldigt tydligt också. Mm. Så är det. Jag vill ingen människa ont. Alla ska ha det bra. Ja, du hjälper ju väldigt många med din spårdomskonst. Det är ju alldeles absolut, klart. Det är jättebra. Det var stort intresse på kulturkalaset. Det var många som var intresserade. Det var det, ja. Mm. Massor. Det var kul. Berättar mamma om de gamla kunderna som du haft? Jag sa det förut. Det var många som jag har spått för länge sedan. Och de ville krama mig för det var så bra och det slog in. Och de kom tillbaka. Ja. De kom tillbaka. Och många som gråt också att det var så bra. Härligt. De var så nöjda. Mm. Så jag såg många glada miner. Alla. Mm. De
Då känner man sig nöjd, va? Ja, känner man väldigt nöjd. Det är belöning. Ja. Och vill man kontakta oss så går det ju. Och då kan man nå oss bland annat via vår Facebook-sida Gypsy Witchcraft, som du säkert har varit inne på. Jag kollade på den. Och där står även telefonnummer och där kan man lämna meddelande och så. Om det finns någon som behöver hjälp eller vill bara ha en allmän reading så är de välkomna att höra av sig. Det går bra. Singoalla och Singoalla, tack så hemskt mycket för att ni har varit med i podcasten Magiskt tänkande. Tack själva för att vi fick vara med. Det är en glädje. Det är jag som ska tacka. Härligt. Tack ska ni ha.